Vi hastar vidare i Sverigekanalen denna onsdag kväll mot Umeå. Nästa är damernas. En riksdagsledamot, en universitetsrektor, en butikschef. Det är några av alla de ni ska få möta ikväll. Som gemensam nämnare har de att de alla är kvinnor på jobb där vi annars mest möter män. Hur funderar de här kvinnorna kring sina jobb? Känner de att det ställs andra krav och finns andra förväntningar på dem just för att de är kvinnor? Och ställer de själva andra krav på sina jobb för att de är kvinnor? Vi ska se. Karin Arvidsson har träffat Ann-Britt Grünewald som är chef för Österåkeranstalten sedan 15 år. Pissbunken kallas den för att alla fångar varje morgon måste lämna urinprov för att visa att de är drogfria. Det här är ett populärt fängelse. Fångar begär att få komma hit. Och man har färre återfall bland sina intagna än andra anstalter har. Och sin ledarfilosofi beskriver Ann-Britt Grünewald med tre ord. Snäll, glad, kreativ. Går de här egenskaperna att använda när man handskas med Inga Lammungar? Jag tycker att det är väldigt framgångsrika metoder just med folk som inte är lammungar. Man ska aldrig ge sig, förstår du. Jag vill inte se det här på häktet igen. Hon är dryga 50, chef för Österåkerfängelset. Gift och tre utflugna barn. Okonventionell, idérik, älskad och stridbar. Socialdemokrat, kristen och feminist. Ja, feminist, det beror på hur man ser det, säger Ann-Britt. Och ser gärna andra förklaringar till sitt annorlunda ledarskap. Hej då! Hej då. Jag tror mycket beror på att jag är jämtlänning och har vuxit upp i glesbygd utan uppfostran. Jag har aldrig utsatts för uppfostran och det tror jag är en klar fördel för mig. Hur då menar du? Ja, uppfostran är ofta begränsande för människor. Och jag har aldrig utsatts för de begränsningarna utan jag har fått utvecklas fritt på ett annat sätt. Och personalen, de älskar henne, liksom fångarna. Hon är grynet med majoriteten av landets mest erfarna kåkfarare. Och vad hon vill ge dem är ett hopp om en framtid utanför murarna. Det kan väl Fredriksson göra idag. Han är väl alldeles utmärkt. Vi blir inga Svensson, men vi kan komma jävligt nära kanske. Och leva något sånär vänligt. Du ska inte säga att jag känner faktiskt många som har suttit och som har blivit Svensson. Vet du att folk ringer till mig ibland och säger, ja, nu har jag varit ute i 5 år och nu är jag ombudsman här och där. Och jag tänkte att du skulle få reda. Hon är morsa för sina grabbar och vill inte sticka under stol med att det är en ledarfilosofi. Jag har varit ute i 10 år. Men jag tror faktiskt att vi alla har de här primitiva behoven av att när vi är i kris, då längtar vi efter mamma. Då söker vi morsan och då är ju alltid nära till hands att den som då utsätts för det bärs åt som en morsa också. Det är möjligt att jag gör det. Men du ser ingen negativt i det? Nej, absolut inte. Jag älskar min mamma och jag längtar ofta efter en morsa i olika sammanhang. Och det utgår jag från att alla andra också gör. Tror du en manlig chef skulle våga säga det, att han längtar efter mamma? Det vet jag inte, men det är jag säker på att de gör. Vi vandrar länge i fängelsets underjordiska korridorer och Ann-Britt visar på målningarna som hennes fångar målat med sitt hjärteblod. Det här är hennes dröm om hur livet borde vara. Hon ser Nya testamentet som en vägledning i den underliga tillvaro som vi satts att leva i. Alla har en uppgift, säger hon förtröstansfullt. Och tänker visa oss ett brev från den fängslade svenskan i Amerika, Annika Österberg.
Annika har suttit oskyldigt dömd i ett amerikanskt fängelse i mer än 15 år och hela tiden har Ann-Britt försökt hjälpa henne. Ja, jag fick det här brevet från Annika Östberg igår. Dear Ann-Britt, first let me start by thanking you for all the cards and kind words throughout these past years. You have always stayed in touch. Jag tycker det är så. Oj, oj. I'm always in touch, even though I didn't. I would pray you forgive me. Vi kvinnor, vi är inte rädda för närhet på samma sätt som många män. Män måste ju hålla uppe någon sorts image. Det är därför män är så uniforma. Om du tänker på direktörer som kategori, vad ser du för bild då? Du ser en herre i kostym och slips, eller hur? Men vi kvinnor, vi är inte sådana. Vi har inte kostym och slips, alltså uniforma. Utan vi tillåter oss ju lite vad som helst beroende på. Jag tycker alla kvinnliga chefer som jag känner i alla fall är olika, och det är helt okej, va? Men alla karar, de är nästan lika om jag hårdrar det. Och det tycker jag inte är okej, för att under den här kostymen så är de ju lika olika som vi är. Fast de är mer neurotiska på den punkten. Då säger jag välkomna till Karin Eriksson Gute och Sigbritt Franke Wikberg. Tack så då. Karin som är avdelningschef på Trygg-Hansa SPP. Och Sigbritt som är rektor vid Umeå universitet, och därmed så är du den Sveriges andra kvinnliga universitetsrektor genom tiderna någonsin. Ja, det stämmer. Vi har Boel Flodegren som är rektor i Lund. Det här med att vara en kvinnlig universitetsrektor med betoning på kvinnlig. Blir du less någon gång på att det tas fram i alla sammanhang? Emellanåt så kan jag väl säga att jag blir det. I den bemärkelsen att jag är rädd att uppmärksamheten kanske allt för mycket fäst på det. Dels på mig som person, men också på just den aspekten. Även om jag då tycker att den är otroligt viktig. Mm. Det som har med jämställdhet att göra. Men samtidigt så är det ju så väldigt många andra frågor som också är väldigt centrala. När man då är satt att vara företrädare för ett helt universitet. Vilka annorlunda krav och förväntningar tror du möter dig just för att du är kvinna? Jag tror att man förväntar sig att dels att man ska märka av att jag sätter igång och aktiverar frågor som har att göra med att förbättra då kvinnliga studerandes och kvinnliga forskares, lärares villkor med all rätt. Det är väl en sak. Men sen tror jag också att man förväntar sig att man ska se en annan typ av ledare för ett universitet jämfört med om det då är en manlig rektor. Och blir det det? Förhoppningsvis så ska man märka skillnad. Mm. Jag kommer i alla fall att verka för den frågan naturligtvis. Och satt igång redan en massa aktiviteter som har med det att göra. Och jag hoppas också att det ska märkas i mitt ledarskap. Och på vilket sätt? Går det kort att säga det? Ja, jag tror att en viktig sak är väl att jag kommer att på olika sätt uppmuntra att människor i verksamheten på olika nivåer och plan får möjlighet att göra sina stämmor hörda. Att det också blir mindre av prestigetänkande kanske, och att man betonar vissa saker på ett sätt som man kanske inte annars skulle göra. Exempelvis så har jag ju nämnt att jag tycker att det skulle vara väldigt väsentligt att tänka på de estetiska sidorna av hur universitetet ser ut. Att det skulle göra väldigt mycket till om det var mer av blommor och växter och trivsel. Och det är sådana frågor som man kanske inte omedelbart väntar sig kommer att föras upp på dagordningen av en manlig rektor. Karin, känner du som jobbar i försäkringsföretag att det finns några speciella krav eller förväntningar på dig just för att du är kvinna? Nej, det gör jag nog inte. Jag har egentligen aldrig ställt mig den frågan själv heller. Men någonstans så finns det någon som är domare
när det gäller ledarskap, om man är man eller kvinna. Jag fick här förleden höra någonting, jag domar uttalar, men hon svär ju. Och det är på något vis så sätter man någon stämpel på att kvinnor är på ett visst sätt och män är på ett visst sätt. Förhoppningsvis har vi våra olikheter, det hoppas jag också. Men något särskilt krav har jag aldrig känt att jag ska motsvara. Jag utgår från att jag ska göra ett bra resultat mot de givna mål som vi jobbar mot. Och det är min ambition. Men du har jobbat som enda kvinnan i en ledningsgrupp bland män tidigare. Hur var det? Ja, dels det var ett intressant jobb och det var en intressant ledningsgrupp. Men det var en aha-upplevelse, för det är första gången i mitt liv jag upptäckt att vi pratar inte riktigt samma språk. Vi hade ett projekt där vi skulle göra olika kalkyler och jag hävdade då med en dåres envishet att vissa saker var omöjliga att genomföra. Och jag pratade och jag tyckte jag var så oerhört tydlig. Jag tog levande exempel och jag beskrev. Och det gick inte hem. Det var som att prata till en vägg. Och då kom jag på det här fiffiga knepet att jag tar och redogör det här via staplar och diagram. Och gjorde då i mitt eget tycke något ovetenskaplig undersökning. Och redovisade resultatet i kolorerade staplar. Och då var det inga problem. Då förstod alla, så gör vi. Då var det helt klart. Jag var alltså 40 år när jag upptäckte att vi inte pratar samma språk. Känner du igen det här, Sigrid? Ja. Hur olika vi pratar? Jag associerar också till en liknande erfarenhet som jag hade. När jag var nybliven professor i pedagogik, så hade jag till uppgift just att tala om jämställdhetsaspekter då för manliga professorer. Och jag tog till precis samma knep. Alltså visade på fakta via staplar, via statistik. Och då blev det genast en intressant diskussion. Annars hade man omedelbart slagit bakut. Det tror jag. En annan skillnad som jag tycker jag märker när det gäller män och kvinnor i olika sådana här sammanträdessammanhang, det är ju att männen upptar så väldigt mycket mer tid. Det tycker jag är ett sånt här påfallande drag. Och där man gärna upprepar vad den tidigare har sagt utan att man egentligen tillför kanske något nytt alla gånger. Medan kvinnliga deltagare, de vill inte säga något om det inte är så att man tycker att man har någonting alldeles speciellt att komma med. Mm. Det är en skillnad. Ja, det håller jag med om också. Men det gäller ju att poängtera att man åtminstone håller med de föregående talarna. Det måste vi nog göra för att också bli hörda och uppmärksammade. Mm. Det gäller att se reglerna för hur man uppför sig samtidigt som man... Jag tycker att man vill ändra på dem, så att säga. Ja, jag tror att vi är lite för rationella med tiden. Det är därför vi inte pratar i onödan, även om vi är kända för att vara pratiga. Mm. Karin, kan du kort beskriva, hur är du som chef? Vad är viktigt för dig i din roll som chef? För mig är det väldigt viktigt att, något som är väldigt viktigt, att få mina medarbetare att lysa. För det är de som kan... jobbet, de som har den största insikten i verksamheten och kan se eventuella förbättringsmöjligheter. Mitt ledarskap går ut på att jag lyssnar på alla de idéer som jag får på mitt bord. Och utav dem så kan jag då dra vissa slutsatser och sen har jag då, behöver jag inte sälja mina idéer själv heller. Utan de får jag gratis och sen har jag då mina medarbetare med mig och så genomför vi saker och ting. Det tar två öron och en mun. Var en aktiv lyssnare och i största möjliga mån var tillgänglig. Och det innebär inte att jag ska vara fysiskt anträffbar. Men du brukar också säga att du kanske är den som vet minst i vissa sammanhang. Och vilket för mig låter ofattbart att din chef säger. Men du gör en poäng av det nästan. Men det är så. Att jag vet minst om verksamheten när jag kommer in som chef. Jag kan ha övergripande begrepp om... Vad själva verksamheten i sig går ut på, de ekonomiska resultaten, budget och så vidare. Men de rent praktiska sakerna i arbetet, det är ju mina medarbetare som kan. Jag kan inte deras jobb. Jag tycker det inte låter som en traditionell chef som uttalar sig nu när du säger så, måste jag ju säga. På ett positivt sätt, menar du? Nej, det är kanske inte tradition att erkänna att man inte kan verksamheten. Jag har själv haft chefer som inte har kunnat verksamheten, men... Ja, utgett sig för att kunna den och då blir det väldigt fel. Då blir det hack i kommunikationen, kan man säga. Vad har
manliga chefer och tjäna på att det kommer in kvinnliga chefer. Ja, man ansluter till det du nu sa, så tror jag ju dels den här lyhördheten, att man är intresserad av att ta del av vad andra tycker, att man inte kanske alltid är mån om att vara den som ger sken av att kunna allt, så tror jag också att man för in andra frågor i många sammanhang. Och det tror jag är väsentligt, att man kan berika diskussionen på så sätt. Ja, det blir nog mindre prestigefyllt kanske. Det kanske är lättare också att någon gång i livet pröva på andra jobb än just chefskarriären, om det visar sig att det är det man är bättre lämpad för. Och ja, hela tonen tror jag blir mänskligare om det är blandat kvinnor och män. Vågar män kliva också ur sin chefsroll när man upptäcker att det finns kvinnor som kan säga, ja men herregud, nu är klockan fem, nu måste vi hem till vår familj. Att de får spränga sin roll som chef. Ja, det tror jag absolut. Ja, det tror jag. Visst. Tack för att ni kom hit. Nu ska vi träffa en kvinna som försöker sig på att ändra kanske det allra mest traditionstyngda jobbet i Sverige, nämligen det i riksdagen. Kajsa Friberg har följt Eva Hedqvist Petersen som är riksdagsledamot på hennes resa från hemmet i Luleå till jobbet i Stockholm. Jag har inte separationsångest, därför att nu är jag inne på mitt 8:e år i riksdagen. Och jag har aldrig behövt känna dåligt samvete för att jag har det uppdrag jag har, som innebär att jag är borta 3-4 dagar i veckan hemifrån. Men däremot så, om jag får någon stund över i Stockholm och sitter för mig själv och inte jobbar, då brukar jag fundera över vad gör jag här? Varför är jag inte hemma? Tack för dag. God morgon. God morgon, god morgon. Jag heter Eva Hedqvist Petersen och jag ska hämta min biljett till Stockholm. Och du åker till Stockholm eller? Ja, klockan 6. Jag tror faktiskt inte att det är så stor skillnad mellan kvinnor och män som är föräldrar och är borta från sina barn. Utan jag tror att både kvinnor och män som har barn där hemma vill gärna vara hemma. Men däremot så tror jag det här behovet av helhet i livet tror jag är väldigt kvinnligt. Att vi har ett krav på oss själva att inte försumma någon. Men som det är idag, och det är därför jag skriver motionen, så främjar inte riksdagens arbetsschema, arbetsrytm det. Utan man måste åka till riksdagen varje vecka i stort sett. Det finns vissa riksdagsfria veckor. Och man måste pendla ständigt. Fru talman. Ja, jag har alltså en motion i det betänkande vi nu diskuterar som handlar om riksdagens arbetsformer. Och jag vill börja med att tacka tredje vice talmannen för att han drog en lans för min motion. Och jag kan garantera att den bygger på egna erfarenheter av ett par perioders arbete som riksdagsledamot. Mitt förslag är alltså att riksdagsutredningen ska utarbeta ett nytt tidsschema och ändrade arbetsformer för riksdagen, så att vi bättre kan förena våra olika arbetsuppgifter här i huset, i riksdagshuset och hemma i våra valkretsar och på annat håll. Tror du att din motion är lite grann av ett hot för vissa grupper? Jag tror inte det är något hot. Däremot så innebär det förändring. Och att förändra är alltid svårt. Att förändra gamla invanda organisationer är svårt. Och att förändra en sån traditionell organisation med såna traditioner som Sveriges riksdag är ännu svårare. Kommer riksdagsutredningen
att ta upp frågan om förändringar av riksdagens arbetsschema inom det närmaste året. Och hur länge beräknar man att det kan dröja innan förändringar av riksdagens arbetsschema kan ske? Det händer ibland att min yngsta pojke säger att han tycker att riksdagen ska ligga i Luleå. Och det kan jag ju hålla med honom om. Att det skulle ju vara väldigt roligt, men det är omöjligt. Så att, och det är väl hans sätt då att säga att han tyckte jag kunde vara hemma lite mer. När du kliver innanför dörren här efter 3 dagar i riksdagen, vem är du då? Ja, när jag kliver innanför dörren, då blir jag mamma. Mm. Så, men i huvudet så har jag ju politiken och vad som har hänt under veckan. Och mina funderingar kring vad som kommer i nästa vecka. Så jag brukar faktiskt undvika att komma hem när livet är i full gång i familjen. Utan jag brukar försöka komma hem sent på kvällen. Så att jag kan lägga mig och sova och stiga upp på morgonen och vara utvilad. Och kan vara mamma. Eva har 3 barn. Minstingen var bara 2 år när Eva valdes in i riksdagen. Och det här att inte hinna med familjen, att kanske tvingas jobba 10-12 timmar varje dag, det är delar av den traditionella chefsrollen som skrämmer bort många kvinnor. Ta Inger och Ann-Kristin till exempel. De har jobbat på servicebutiken i Norrtorn utanför Oskarshamn i många år. Så blev jobbet som butikschef ledigt. Men inte kunde väl någon av dem ta det? Jo, det kunde de. De delar på det. Hej, hej. Ja, varsågod och kom du. Du har lite filming här idag. Ja. Jag började direkt när jag hade slutat skolan. Och, ja, jag gick en, som du säger, en husmorskurs. Men sen började jag inom affär. Vilket du skulle stå i affär? Ja, det var nog så. Ja, och, men det var min dröm också. Det har alltid följt med mig, va? Att jag skulle bli inom det här. Så det var nog inte fel det, va? Men just att bli chef, det var ingen som uppmuntrade mig till. Eller? Det är det som är så bra med dem. Ja, vi får ta dem jämt. Är det grann med barnbarn? Ja, vi hade en liten konsumbutik i Kolberga där jag bodde. Och då jobbade lite på fredagar och lördagar. Tyckte jag var roligt, fick lite egna pengar. Och sen fortsatte det i den takten. Så gick vi lite barnsköterskekurs och sånt emellan, men det blir att jag hamnade inom Konsum sen i alla fall. Det är att andra ska göra det man själv har gjort i så många år, det är det som är så svårt. Jag tror att man hade inte självförtroendet att ta ett sånt jobb. Jag tror att hade jag fått mer stöd hemifrån så hade jag nog blivit chef tidigare. Men det är inte bara stödet hemifrån. Nej. Det måste finnas annat också. Mm. Att man ser en vilja någonstans. Det här vill jag göra, det här vill jag förverkliga. Ja, jag tror att jag har varit lite för feg för att våga ta det ansvaret och bli chef. Ändå tror jag tycker att man har jobbat så länge så man borde ju inte ha det, den känslan. Utan man skulle våga göra det. Men jag tror det är den generationen att inte, som att man är kvinna, därför så kan man inte, tror jag. Vad tror du? Vad säger du, Inge? Ja, för 10 år sedan hade jag nog inte hoppat på det här. Inte? Nej, tror jag inte. Då tror jag inte jag hade så mycket krut i mig så hade jag gjort det. Men nu tycker jag inte att det var någon fara. Och sen är det kanske lättare när man inte har mindre barn. Det är väl det också. Ja, barnen är stora, man behöver inte ta så mycket hänsyn till dem. Nej. För hur eller hur så blir det ju det att man gör det. Är inte det här en väldigt vanlig kvinnobild? Jo, det är det. Om vi tänker på barnen för mycket kanske. Ja, eller familjen överhuvudtaget. Men man vill ju inte, den vill ju inte för att fussa med dem hur som helst. Utan då tyckte den det var skönt att vara hemma då ett par dagar. Ja. Men nu tycker jag, nu har man inte något samvetskval gentemot dem, utan nu klarar de sig själva. Så nu? Så då tycker jag det är roligt att göra någonting annat och satsa lite på sig själv. Ja, då tyckte man att man var mogen och ja, och göra något sånt. Ja. Och den där självkänslan också att göra det, att man vågar göra det. Vad säger era män då? Ibland kanske de tycker att det blir lite för mycket jobb.
Att den kommer för sent hem. Kommer hem så sent på kvällen. Det till jul har det varit mycket. Det har ju varit i 6 om kvällen ungefär. Börjat 7:30. Så det är ju långa dagar så inom affär är det ju. Det börjar med så. Som chef så är det ju lagom stort ju. Varför det var en annan? Ja, vad skulle du vilja sätta på? Kanske någon större affär. Lite mer ruljans. Ibland kan man önska att det vore lite mer fart på det här uppe. Jo, det är klart. Det skulle vara roligt. Ja, om det rörde sig lite mer. Det skulle vi klara av. Jaha, det skulle vi göra. Ja. Varannan vecka, administration, cheferi. Varannan arbete i butiken. Så jobbar Inger och Ankret idag. I damernas nästa vecka ska vi prata om romantik. Svensk kärlek är som att dricka konjak i plastmugg. Så tycker Mauricio från Chile. Han saknar romantiska och passionerade människor i Sverige. Och mest kritisk är han mot de svenska männen. Vi ses om en vecka. Tack för ikväll. Det är klart att han fick sparken. Min manlige sekreterare. Ja, man säger inte så. Man tänker inte så överhuvudtaget. Jag har med egna händer startat och byggt upp det här företaget som omsätter cirka 40 miljoner om året. Det är ju inte varje man som klarar av det. Mina anställda har 6 veckors semester varje år. Det är en extra bonus för de här små hjältarna som vågar ta pappaledigt. Jo, jag är en hymens kvinna. Jag har verkligen satsat allt på det här företaget. 5 spruckna äktenskap som jag sitter och betalar underhåll för. Då kommer han och säger detta. Ja, inte direkt till mig. Jag råkade gå förbi och höra vad han sa. Om hon är en kvinna. Chefen. Ja, jag blev ju tvungen att kalla in honom på kontoret. Jag sa som du var. Jag är rak. Det gäller att hålla isär begreppen, min vän, sa jag. Det här är arbetet. Min kvinnlighet. Ja, den visar jag hemma. Ja, på den vägen är det. Vi gifter oss till våren.